Stig Claesson, vanligen kallad Slas, var under flera årtionden en av våra mest framgångsrika och underhållande kulturpersonligheter. En mångsysslare som kunde teckna, måla och skriva som ingen annan. Han var allvarlig ibland, men aldrig tråkig eller likgiltig i sitt konstutövande. Han skrev till och med sångtexter. Claes var en utpräglad stockholmare, men han intresserade sig också för landsbygden och inte minst Västergötland och för Europa. Han var duktig på mycket, men på mig imponerade han allra mest som porträttmålare. Vi ska här bekanta oss med lite grann med några av hans verk och vi ska koncentrera oss på ett antal utställda porträtt av kända personer. Ni kan själva se om ni känner igen de avbildade. För min del var likheten slående i de flesta fall. Det här är Per Rådström, också han författare, men bortgången långt före Slas. Känner ni igen den här farbrorn? Det är en av Sveriges mesta politiker, statsminister under åtskilliga år. Just det, Tage Erlander. Lars Ragnar Forsberg passade på att filma en del av sittningen. Här är konstnären Birgitta Liljeblad. Här har vi sångerskan och skådespelerskan Monica Zetterlund. Personen till höger är inte Håkan Juholt i något yngre dag, utan Hasse Alfredsson. Här är en annan i samma gäng, Tage Danielsson. Detta är den kanske mest lyckade tavlan i det här reportaget, författaren Per Anders Fogelström. Marie-Louise Ekman, en gång begär och senare Dramatenchef. Här har vi biskopen och författaren Ingvar Ström som nu hänger på Nationalmuseum. Sten Andersson var bland annat partisekreterare och utrikesminister. Kerstin Hedeby sysslade liksom Slas med måleri och var också teaterdekoratör. Som författare var Slas synnerligen produktiv. Hans böcker skulle kunna fylla en medelsvensk bokhylla ett par gånger om. Detta är min favorit, som också blev en mycket underhållande film. Vem älskar Yngve Frej? Stig Claesson här självporträtterad gjorde mängder av Stockholmsteckningar. De enkla, snabba strecken och vändningarna var hans styrka. Det finns många berättelser om Slas liv och leverne, men de tar vi inte här. Själv träffade jag honom en gång i unga år och jag minns att jag inte fick många sylar i vädret. Här har vi Slas i mitten med Moderna museets chef Pontus Hultén till vänster och Per Rådström till höger. I bakgrunden Per Anders Fogelström. Det var på den tiden då det ansågs fint att ha en cigarett eller en pipa när man blev fotograferad. Slas var en stjärna vars like vi aldrig får uppleva. Men vi har kvar hans böcker, hans teckningar och hans målningar. Något att glädjas åt. Kanske dags att läsa om Vem älskar Yngve Frej?